Hej, mitt namn är Annika Hessler och jag är ordförande i Funktionsrätt Stockholms län. Jag hoppas att du har haft ett bra år 2019. Under helgerna kommer vi att ha stängt här. Vi öppnar igen efter nyår, den 7 januari. Så nu vill jag bara passa på att önska en god jul och ett gott nytt år. Så ses vi igen på det nya året.